hälsar vi välkomna. Det här är en avdragsfest för Sursitt bostäder. Samtidigt så kan vi säga att det är ett jubileum för 30 år sedan nu det här boken har blivit byggda. Det blev inflyttningskravna på brevet 1960. Jo, som sagt, jag hälsar alla välkomna till det här tillfället och det här, jag tror jag börjar med att berätta om vem som har deltagit i det här projektet. Vi startade ju som vanligt med en planeringskommitté. Den har nu bestått av Roger Eriksson, Kjell Gripenberg, Gunvor Hellund, sekreterare och så då jag som ordförande. Som byggnadsplanerare har vi anlitat Johan Wernström som är anställd åt kommunen. VVS-planeringen har skötts av Olof Löv och elplaneringen av Henry Elström. Sen tillsattes en byggnadskommitté och det blev då egentligen samma personer. Plus då att den här gruppen utökades med Gun Andersén. Och sen kommer vi till det som har, eller ska vi säga, håller på att förverkliga det här projektet. Huvudentreprenör är Byggnads AB Forsström med Carl Gustav Björk som ansvarig mästare och Bengt Häggman som projektdragare för Forsströms. Delentreprenör har varit, eller är, Pedersöre Sähkö och Matti Tuomi. Och som VS-entreprenör har vi Bodil Björn. Ventilationsentreprenör är Matti Nykänen, eller Raimo Nykänen. Byggnadskontrollant har anlitat vi eget folk, Ulf Edfeldt. Och har då varit projektdragare från byggherrens sida. Elkontrollant Håkan Granqvist och VVS-kontrollant Olof Löf. Den här saneringen så omfattar två hus och sammanlagt 19 lägenheter. Och bostadsytan är på 1320 kvadratmeter. Sen tillkommer förnyande utav biltaken. Befintliga biltak revs bort. Det här projektet startades egentligen på hösten 95. Då kommunen lämnade in en ansökan till bostadsfonden om räntestödslån. Och jag tror inte det var någon i det skede som har väntat det här projektet som kommer igång så snabbt som det sista vittnet gjorde, för det kom lån i besked genast i början på 96 att vi skulle kunna påbörja genast. Så det blev lite bråttom med planeringen. Jag tror att det var i februari 96 som vi startade planeringen på allvar. Och redan 10/6 så hade vi val utav entreprenörer. Egentliga byggnadsarbeten så påbörjades först 15/8 på hösten efter semestern. Och projektet var uppdelat som i två skeden. Hus A på 12 lägenheter så börjar vi med och det ska vara färdigt 15/12 och hus B startade 15/11 och ska färdigställas i 15/2. Eller med andra ord nästa vecka. Det visar sig att det här byggnadstiden var kortast i laget. Det här, vi har haft vissa problem till få det hinna till helt enkelt. Men det är ju ofta som med det här byggnadsprojektet.
det kan bli kärvt. Orsaken till varför vi hade kort byggnadstid så var ju givetvis för att vi skulle kunna, ska vi säga, eller inte behöva ha ut hyresgästerna så lång tid. Dels så är ju en olägenhet för dem och dels betyder ju hyresbortfall för kommunen. Och sen var ju också att det här, det att vi delade upp i två projekt, så det berodde på att det här det är vissa bekymmer att tömma 19 lägenheter på en gång. Vi var ju förstås lite rädda för att hyresgästerna skulle ta illa upp och försvinna ut i kommunen. Men så har han inte hänt, som tur är. Så det blev så då att vi tömde ett hus åt gången. Och de flesta hyresgäster som har flyttat ut så hittar sina bostäder här i närheten. Jag tror att vi löpte ganska bra sist. Sen kom vi nog underfund med under byggandets gång att det kanske skulle ha varit bäst att trots allt tömma båda husen på och sanera dem gemensamt. Men det var ju så dags då. För de som bodde kvar här i hus B så de har förstås sina bekymmer med byggarna, och det var ju tvärtom också att byggarna hade bekymmer med de som bodde här. Så det där kan man ju lite tänka på till nästa gång. Det är ju alltid lätt att vara efteråt. Det här saneringsarbetena som har pågått, eller som det här projektet omfattar, så är grundliga. Det var ju som jag nämnde om här 30 år sedan det här huset byggdes, och det var inte direkt, ska vi säga, akut situation att det måste renoveras, men någon gång ska det göras, och kommunen har valt att göra nu. Och som alltid då man går inför en grundreparation så blir det dyrt. Dyrt och dyrt, det är ju som man jämför förstås. Som sagt, någon gång skulle det här jobbet göras och det är gjort nu snart. Det var då närmast asbestsanering och förnyande av vatten- och avloppsledningar som jag skulle säga bidrog kraftigt till att höja det här renoveringskostnaderna. För det fordrar en hel del rivning innan vi kom till framtiden. Tyvärr så lämnar vi kvar gamla avloppsrörstumpar som redan nu har hunnit ställa till bekymmer. Så det här tycker jag vi ska ha i åtanke då vi ska börja sanera det här huset. 30 års gamla rör, så är inte något mycket till bygg vidare. Bara så. Jag vet inte om jag börjar räkna upp det här olika byggnadskedjan och vad som har blivit för nya. Så här kort sagt kan man säga att stommen, den är ju kvar. Takkonstruktionerna, men egentligen allt annat har vi sett över. Också på elsidan, antennen, telefon, så har vi inte förnyat allting, men vi har kompletterat så att det ska motsvara dagens krav. Och sen har vi förstås det här biltaket som helt förnyades. Sen ska byggas en ny omfartsväg hit till de här bostadstomterna. Men det ingår då inte, det kostar det här projektet.
Allt det här så kommer att kosta cirka 3,7 miljoner mark. Uträknat per bostadsyta så blir det 2800 mark. I medeltal per lägenhet så är det knappt 200 000. De flesta lägenheter här är 60 kvadrat. Vi har en eller två mindre också, lite större. Och finansieringen så ordnades genom räntestödslån, 80% därifrån. Lånetiden är 16 år. Om jag minns rätt så var räntan på 2,75%. Resten så finansieras med kommunala medel. Hyresläget, eller ska vi säga hyran, kommer givetvis att höjas något efter detta. Vi låg före renovering på cirka 30 mark per kvadratmeter och efter saneringen så tror vi att det ligger på en 33 mark ungefär. Är då räknat på det här medelstora lägenhetsbeståndet 60 kvadrat. Det här var ungefär så där grovt projektet som sådant. Och med dessa ord så vill jag tacka medverkande och hoppas att vi har fått ett fint hus och att det står sig nu i framtiden 20-30 år igen. Nu har vi gjort ett gott arbete. Jo, tack ska ni ha. Förstkommande Camilla Dahlin, hon som ska spela på piano två finlandssvensk visor. Och efter kören som ska också sjunga till er. Entreprenörens del tacka för ett gott samarbete som har rått här på bygget. Och naturligtvis också för det förtroende som ni visade oss vid val av entreprenör. Det där med att det är dyrt så det stämmer nog inte alls, vill jag påpeka att Ingvar här med samma. Att 2800 kvadratmeter och så får man helt nya utrymme. Jag kan säga att produktionskostnaden för likadana utrymmen idag 7000 mark kvadratmeter. Det betyder att om ni ska bygga nytt så skulle det kosta 20 miljoner och nu får ni motsvarande nya för 2,7 miljoner. Så det är ett oerhört fint val som kommunen har gjort. Ja, det är där. Som vi också konstaterade när vi var där på bygget för en stund sedan att det är ett mycket attraktivt område också. Att alla pedesörebor tycker om att bo på det här området. Det beror ju naturligtvis också att det är nära till Kokkola. Det förstår jag ju mycket bra. Jag måste säga att det där
bygget har verkligen varit intressant och kan man konstatera att kommunens insats har varit verkligen stort i det här fallet. Som vi hörde så har först en planeringskommitté arbetat och sen en byggnadskommitté. Och planeringen har då med Johan Wernström i spetsen skötts på sätt och vis utav kommunen rätt långt. Och kontolandskapet handhas då också även av kommun. Och jag måste säga att det stämmer nog inte mer det där om byråkrater som man pratade om förr i tiden. Att vi tycker att det har varit hemskt intressant och givande att samarbeta med er. Jag tycker att det har löpt mycket bra. Så vi vill tacka för det fina samarbetet och anser också att ni alla är fackmän inom ett område. Ett stort tack vill vi också rikta till sidoentreprenörerna, till el och VVS, eller el och rör och ventilation. Som vi hörde så har Matti Tuomi skött om elsidan och Bo I Björklund om rörsidan och Nykänen om ventilation. Och alla från tidigare har varit med oss i projekt tidigare och vi tycker att det har löpt bra det samarbete. Det är alltid på det viset att när det är frågan om en sanering så är det mycket mer krävande än nybyggnad. Om det är nybyggnad så vet man alltid vad som kommer emot och planerna följs. Men att när det är frågan om en sanering så är det många gånger på det viset att det kommer sådana situationer där det måste avgöras snabbt att hur gör vi i det här läget. Det är någonting som man inte förutsätt och det tycker jag vi har lyckats bra med här på bygget att vi har kunnat avgöra de här gränsfallen till allas belåtenhet. Det där med att sanera ena huset åt gången så det är nog säkert frågan om pengar som Ingmar här konstaterar. Men nu vill det vara på det viset att de folk som bor kvar så det är ju inte så enkelt att bo i princip på en arbetsplats. Och då förstår man att det inte kan motsvara de krav som hyresgästerna ställer på det här. Men jag tycker att det sist och slutligen gick något så nära att inte var det så många självsbrev som kom. Vi klarade det i alla fall något så nära. Ett tack vill jag också rikta till våra underentreprenörer. De är målerifirma Harald i spetsen för gott utfört arbete. Och till sist även ett stort tack till Carl-Gustav Björk och hans mannar som har utfört det här arbetet. Och som vi hörde här så blir det överlåtet sig nästa vecka. Och till och med kontrollanten var utav den åsikten att nu ska det här bli färdigt. Och vi kommer överens om allt nästa vecka. Så jag tackar och hoppas att slutresultatet blir det vi alla önskar. Bye.
Vissa svårigheter i det här projektet som i alla projekt, men speciellt kanske just vid grundrenovering, men ni har ju rätt ut det här problemen bra som vi har sett och hört och vad vi ser idag så det ser lovande ut. Ingmar berörde den här tidtabellen redan med det här inledningsanförandet och jag måste nog säga att när jag skrev på det här räntestöds ansökan så jag hade någon som tänkt att det var en åtgärd så det kan vara faktiskt och vänta några år. Det kommer pengarna snabbt och projektet kom igång till och med snabbt att ni hade bytt för 1 miljon för att fullmäktige bevilja något anslag. Men så här i efterhand sett när man tänker tillbaka så för det här året så har vi inte fått något räntestödsfinansiering bevilja alls och finansiellt och konjunkturmässigt så måste man väl säga att visa sig bara en åtgärd i rättan tid att starta det här bygget och alldeles speciellt förstås hur det här bostaden politiskt synvinkel. Det är roligt att höra att ni har förtroende för varandra och konstatera att det är yrkesmän på båda sidor av bordet och ni kör igång det här projektet och vi, eller att ni jobbar och vi litar på här att ni färdigställer det. Så som vi brukar ha för vana att göra i Pedersöre, ska vi kalla det i Pedersöre standard. Det ligger väsentligt över Arava-standarden och också något över Rikardeby-standarden. När det gäller skolväsendet som har varit upprätthållare av de här bostäderna tidigare och haft en hel del små bekymmer då och det har inte enbart varit konkret att det har funnits ett bekymmer utan det har alltid varit lite för lite pengar och då har ju problemet varit ännu större. Sätter man de pengarna på en bostad eller sätter man det på skolan? Nu har vi inte det här problemet när tekniska kansliet har övertagit skötseln av de här fastigheterna och det betyder att det är en lättnad för oss. Men samtidigt vill jag också säga att det får inte heller bli så att vi bara säger att jag har slagit det. Därför att till exempel när det här byggdes var det oerhört värdefullt att ha dessa bostäder. Vi var fyllda nästan 100% tänkte jag säga av lärare, här fanns några andra, men en mycket stor procent. Här var som mest drygt 20 barn i skolåldern. För de senaste åren hade det varit som mest kanske en handfull. Och med det vill jag då också säga, jag hoppas att man från kommunens sida också håller ett öga på och lyssnar med ett öra till behovet från skolornas sida. Är det lärare som behöver bostäder? Kan det också till och med lockas kompetenta och fina lärare hit på grund av att vi har bra bostäder? Och ytterligare är det också värdefullt att det gärna får vara barnfamiljer. Det är bra att ha den här på platsen när de växer upp och behöver vi skjutsa dem någonstans. Vi får ringa några meter och så är det i skolan. Jag såg också att det här var bra
Jag kan inte heller säga början utan det var bra så där långt. Och jag har erfarenhet av det för jag har bott 20 år i de här bostäderna, visserligen för många år sedan. Och det var ett trivsamt ställe, det är gediget byggda lägenheter, så att jag tror att resultatet blir gott. Lycka till! Sitten on sitten kontakti tuossa kuulamme saman, mutta vielä kyllä.